Var det bättre förr, tycker du, generellt? Ja. Ja, när jag var liten var det bättre. Mm. Mm. Vad var det som var bättre förr då? Allt, anything. Vadå allt? Alltså, vet du vad gränsen är för mig från förr? Nej. Det är 2010. Okej. Okay. Där blev det... Dåtid. Där blev det nutid. Men du vet att framtiden finns inte. Vet du varför? Nej. Tänk, om vi är här så är framtiden här. Ja. Sen kommer, när vi är här så är framtiden här. Vi hinner aldrig i fatten. Nej, det är sant. Så, vi lever så varför? Vi lever alltid i historia. Hur kan någon knäppgör komma på framtiden? På Felix står det så här på de här korten man får. Framtiden är här. Det är det inte alls, kan man lika gärna. Åh fan, men om de... Jag hatar Västlänken, för tack vare den kommer de riva halvan i Sverige. Vad sa du, Västlänken? Ja, aha, okay. Den är skit. Jag ska pissa på den. Men, jag har tagit i den där mannen så ska jag samla flottan, armén, alla människor i hela världen. Scouterna, grönjungarna och sen... De här nya spårvagnarna, man ska ha de här gamla tycker jag. Kan du berätta vad jag vill till? Man kan väl inte flytta en hel stad? Berätta för mig. Bara för att det är en sån här tunnel, en grotta som de gräver malm i. Som har blivit så himla stor så hela stan håller på att rasa ut. Fast det är dock bra. Fast ändå. Hur tänker man flytta en stad? Ska man ta sån här bulldozer och putta iväg den? Så då har vi flyttat på den. Vad tycker du om det parlamentariska läget? Fast ändå, de kommer behålla de gamla spårvagnarna i Göteborg. Vet du inte det? Vet varför? För att de nya funkar så himla dåligt. Ja. Och det är onödigt att slänga de gamla när de funkar. Det håller jag med. Och jag gillar de här snörerna. Har ni sådana i Stockholm med sådana snörer? Nej, det har vi, nej, det har vi inte. De har inte ens något. Har du varit i Stockholm? Jag ska aldrig åka till Stockholm. Har du aldrig varit där? Nej, jag har inte. Vad tycker du om Stockholm? Illa. Bara rasistisk, men Sverige är bäst. I hela världen? Ja. Varför? För att det är bäst. På vilket sätt då? Att de har världens bästa... De är bara bäst. Ja. Ja, men vi har ju bra välfärd och så. Vi har bra sjukvård och skola. Tänk dig att du får... Nej, inte sjukvården. Där kan jag faktiskt. Ja, där är det ju... Inte Miljöpartiet! Nej, ni får inte vara bra! Berätta. Jag hatar dem så mycket! Ja, men berätta varför? De överdriver. Vi har väl mer saker att tänka på än miljön. Vi har ju sjukvård. Ja. Ska de bara stå där och babbla om miljön medan folk ligger på sjukhus och kvävs och dör? Nej, men... Fast tänk så här. Feministins initiativ. Ja. Jag tycker det var... Sverigedemokraterna, det var bra att de kom upp, för de är inte rasistiska. Tycker inte det? Nej. Vadå? För att ändå, tänk så här. Tänk om vi skulle släppa in alla invandrare. Vi kan inte ens ta hand om någon som redan är här. Mm. Tänk, de sitter utanför ICA och tigger och det är jättejobbigt, eller hur? Är det jobbigt för dig eller för dem? För mig. Är det jobbigt för dig som har, eller är det jobbigt för den som är hemlös och sitter och tigger? Ja, för dem. Är det jobbigt för dem eller för dig? Eller för mig, eller för dem. Ja, eller? Ja, för att de vill bara hjälpa dem. Ja. Men då får folk andra uppfattningar. Ja. Folk tror att de är rasister. Ja. Men de... Alltså det som att de har filmat på stan och det där att de... Ja. Det är inte Sverige. Det är inte... That's not the politic side. Pappa, jag vill ha den där dynamiten så jag kan spränga huset i luften. Ja, det är klart du får min lilla älskling. Senare hemma hos pappan. Visst var det kul, pappa? Ja, det var det. Vad är mamma? Ja, hon flyger. Vad är mamma, pappa? Ja, hon flyger där i luften. Hjälp! Så tar de en studsmatta. Här, landa fint så landar hon där. Men dog inte mamma av explosionen? Nej, eller? Hon flög i luften som en liten fågel. Hon flög till Afrika och sen flög hon tillbaka. Mamma var helt... Du har mycket energi, va? Du har ganska mycket energi. Så här pratar jag till blott. Ja, hej! Skulle du säga att du är stirrig? Vad skulle du säga? Vad säger du om honom? Nej, vad säger du om honom? Hur tycker han ser ut som? Vad ser han ut som? Han ser ut som helvete. God morgon. Det är Vejdon i åtta. Väsen, skräp. Jag hatar hiphop, snälla! Ta bort det, snälla! Jag vill inte höra namnet. Hiphop är inte alls modellt. Nej, det är inte gammalt heller. Det är ingenting. Det är inte värt att kalla något mer än oväsen.
Jag hatar det. Varför? För att det inte är värt att kalla musik. Det är värt att kalla oväsen, oljud. Är det så? Ja, de kan inte, de sjunger inte ens, de pratar. Ja. Och sen så hänger inte, vad heter det, musiken med i takten. Fattar du? Om jag till liksom sjunger Bebe vita ram, så ska melodin gå sen dun, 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 dun. Men det där så sjunger då min mamma, mamma, mamma. Och så går det eller någon annan töntig. Vilken musik är den bästa? Rock'n'roll. Ja, just det. Elvis Presley. Ja, eller Medusa också, för han var också en stor fan av Elvis. Och SD. Det kan man lägga sig. Ja, men han var det. Ja, ja, men det tror jag det. Synd bara att han dog, men faktiskt... Vilken är din favoritlåt med Elvis Medusa? Mera brännvin. Hur går den då? Det är ett jävla tjottande om alkohol. De säger att det är något som vi inte tål med en brännvin. Det är nyttigt som själv är fan. Nu tror jag att han är från Göteborg faktiskt. Tror jag att det är, och om våra lever slutar att fungera, och är det till USA och får den opererad. Många snuskiga låtar som runka min bajs. De gör olika med bajs och såna här snoppar. Ja, nu är det din taxi. Kissa min bajs.